Ja, idag är den 22 februari 2015. Vinterfält 1 har dragit igång. Vi hänger med och kollar lite runt. På älgbanan har vi station nummer 1. Här står en patrull redo och gör sig i ordning. Ja, här har vi Björn som är stationschef. Nu har vi Matti som är liddragare. Ja, jag tyder vill vi manfalla den här patrullen. Är det något skit som inte är klar? 10 sekunder kvar! Är det upp? Eld! Skytt nummer 1, A-mål! 4! Poäng! 10! B-mål! 1+1! 6-3! Så, skytt nummer 4, A-mål! 4! Poäng! 12! B-mål! 6-3. Ja, här är vi station 2 på PPC-banan. Ja, och här har vi Kai som stationschef. Och Claes som lindragare. Färdiga. Och här har vi trean. Där har vi Morgan som stationschef och... Vad är han heter nu? Skytt nummer 6, kontrollen är skrivning. Ja, så ser fyra stationer ut. Då har vi Klara och Sonny och Kjell som har sett ut i vanen också. Ja, vad sa jag? Så Klara, jag menar ju naturligtvis Anki. Anki är den röda jackan med stationschef. Sen man in i skogen. Vad har vi för skytt nummer 1? Vi har, hur ska vi säga det? Du säger 1, 2, 3, 0-1-0-3. 0-1-0-3. Det stämmer va? Det blir 4 träff i 2 figurer. 5 poäng. 5 poäng ja. Och vi har 5 poäng. Ja. Där hade vi ingen på tvåan. Och nummer 3 då? 1-0-1-3. Gör 4 träff. Gör 5 träff i 3 figurer. 7 poäng. Och jag 7 poäng.
10 sekunder kvar. Färdiga. Här är vi Per, stationschef på nummer 6. Jo, det är jag. Långhållet. Den svarta var klart lättare. Ja, långt och långt. 52 meter är det väl. Tillräckligt besvärligt för att få bekymmer med dem där. För de där är inte lätta. Åtta stationer är de framme och markerar. Det innebär att vi får vänta en liten stund och skjuta på sjuan. Det är en massa allingsåsare ser jag. Och några från Mölndal. Här är stationschefen i egen hög person, Joe. Närvarande. Vi ska kunna förbundsfrågor här. Viktigt. Det är 10 sekunder kvar! Många figurer är det, alltså 5 figurer. Ja, det är så lite dumt att det är gröna som vi får här. Här, ja! L! Chef är Ken Tornängen. Färdiga! Då börjar vi skjut nummer 1, A-mål. Det är den här lilla det, ja. Ja. 1. B-mål. 2, 2, 1. 2, 2, 1. 6 i 4 poäng. 16 poäng. Ja, här sitter Sören och väger in puffer och Thomas sitter och tar emot betalning. Annika Gabrielsson. Var kan man köpa grejer man vill ha? Här sitter kapten Karlsson i egen hög person. Besök i våran. Så välkomna. Sekretariatsvagn. Ska dela ut förutsättningarna en till varje. Okej. Okay,
Och där sätter vi upp resultaten. Färdiga!